Det har blivit dags att lämna lyxiga Abisko fjällstation. Vi börjar med att gå till Abiskojaure på Kungsleden och så är tanken att vi svänger av där. Idag följer vi vackra Abiskojaure. Att gå på Kungsleden är väl så vackert. Det är väldigt mycket folk. Därför är vi glada att vi har bestämt oss att spänga av redan vid Abiskojaure-stugorna. Lunchpaus vid Abiskojaure-stugorna. Leden mot Unalakas börjar i fjällbjörkskog vid Gammelötners dalgång. Första tältnatten vid en liten fors mellan Abiskojaure och Unalakas. God morgon! Vi hade det bra här på vår lägerplats vid älven. Förutom att vi kanske hade bedömt lutningen på marken lite fel. Så det blev lite glida omkring på diagonalen i tältet. Vi väntar oss väl en fortsatt djungelpromenad idag när vi fortsätter mot Unalakas. Vi är ute på en riktig djungelpromenad. Det öppnar i alla fall upp sig fint här när vi har kommit ner till vattnet i Gammelötne. Andra halvan är trevligare när det öppnar upp med öppen hedmark så att man ser bergen omkring sig. Underbart med bastu i Unalakas. Det sägs att man kan gå ner och bada. Men vi har inte riktigt badväder. Så det går att tvätta sig med hetvatten inne i bastun. Det är superlyxigt. Klockan är 9:10. Jag står på farsten till Unalakas. Det är bara några få plusgrader men vinden har lagt sig. Och så har det klarnat upp. Så är det så här fint. Där gissar jag att jag ska in imorgon.
in i Norge. Och det var en djurisk vandring mellan Abiskojaure, eller strax intill, och Unnaalakas. Vi såg ett antal fåglar som var en app som hjälper oss att identifiera på ljudet. Så vi såg en stenfalk och 2 ormvråkar. Det kom några dalripor och sen såg vi en uggla som kanske var en jorduggla, det vet inte vi. Vi såg en ståtlig älg på nära håll, en stor älgtjur. Och tyckte att allt var toppen. Tills vi sprang på en järv mitt på stigen. Vem kunde tro att vi skulle se en järv? Men såklart så är alla de här för snabba för att hamna på film. Men vi är så nöjda. God morgon skulle jag väl säga. Vi har precis lämnat fina Unnaalakas. Det är en halvmulen dag ser det ut som. Men det är bara 4 grader. Och det ser inte ut att bli varmare. Men så länge det inte regnar på oss är vi ganska nöjda. Vi tar de sista stapplande stegen i Sverige för ögonblicket. Går strax in i Norge. Röse 263, Sverige. Vi tar ett litet kort stopp och en kik i den första DNT-hyttan. Kunnojavri. Efter Kunnojavri går vi återigen över en flack, ganska lättgången hia. Dags för turens första bad. Man har just passerat här. Ser halvdjupt ut. Och lite stenar att snubbla på. Det blir en lunchpaus här vid Jocken. Och just nu när solen är framme så är det jätteskönt. Vi hade hört mycket talas om de norska broarna. Och den här är faktiskt inte trasig, även om det ser så ut. Den fungerade alldeles utmärkt. Några 100 meters stigning här. Inga konstigheter. Det är så vackert här. Till slut blir hägringen vi sett i minst en timme nu verklighet. När vi äntligen närmar oss
Kainivaagi-hytta. God morgon. Fortfarande kallt. Kan både regna och sola sig idag. Vi lämnar fina Kainivaagi. Och så ska vi upp i DNT Narviks värsta rutt, svåraste rutt med en massa stenravel. Får ta det väldigt försiktigt och hoppas att jag kommer förbi. Där var den första stigningen gjord. Stugorna ligger där nere mellan sjöarna. Och så kommer vi upp, rundar nästa sjö. Och förmodligen upp i snöfälten i passet här borta då. Usch att ha mig i det här stenfältet. Det är ingen hit. Och framåt ser ut så här. May not like. Fucking hell. Och så regnar det. Och är 4 grader varmt. Usch. Stackars mig. Jag är helt enkelt inte helt säker på om jag klarar det här. Men å andra sidan har jag ingen val. Jag har gjort betydligt värre saker. Men åldern talar inte direkt för mig. Slutligen är vi uppe på 1208 meter. ,7 kilometer på 7 timmar. Och då har vi halva sträckan kvar idag. Vi får en väldigt sen lunch här vid dammen. Och jag fick ett litet bad. Så jag är i alla fall ren och fin. Men jag kommer vara jävligt trött idag. Eftermiddagen fortsätter på väg några kilometer. Och sen kommer en stigning som är längre än vi kanske trodde. Men så vacker. Vackert ändå. Denna extremt långa dag som ändå ska sluta på 20 kilometer. God morgon. Ja, det blev en hyttenatt igen. Det var lite mankemang med bokade sängar. Det är ju det här konstiga att man kan boka hytter som ligger offline. Så att vi som kommer obokat vet ju inte om det är ledigt eller inte. Men med min ålder som argument så fick jag ändå en undersäng till sist. Så det var jättebra. Gårdagen var rejäl blockterräng. Lite för mycket kanske för mig, återigen. Med hänsyn till min ålder. Men jag kom ju hit i alla fall. Och idag är det inte något mysigt väder. Och vi mötte en belgisk familj som ska gå våran sträcka åt andra hållet. Men de verkade tämligen oberörda av det prospektet. Och vi går åt andra hållet med en massa vägvandring idag. Men det kanske faktiskt är ganska bra. Det är en ganska grinig dag vi har idag. Just nu duggregnar det bara. Men var ju fortfarande ensiffriga plusgrader. Det ska visst regna större delen av dagen. Det är en riktigt grinig dag idag. Jag tror absolut att vi går i fina omgivningar. Men nej, vi ser ingenting av det. Det får bli lite erfarenhetsinsamling istället. Vi klarar oss ändå väldigt bra i de trista, regniga förhållandena.
Det är en brant och stenig nedstigning mot vägen. Men den är kort, så det gick bra. Men det blev inte mycket filmat. Ja, men idag är det lite misärvandring. Vädret är tvärkass. Så ska vi gå drygt 12 kilometer på en väg. På sätt och vis är vi glada för det. För det går i alla fall fort. Det är synd dessa. Den här dalen är nog egentligen jättevacker. Hur funkar det sådär? Nu gjorde vi soldans. Ja, det är inte mycket vi ser av Sitasjaure heller idag. Eller bergen runt omkring. Men nu är det väl bara en timme bort till hyttan i alla fall. Det var en grinig dag. Men vi bokade oss en egen liten hytte. Det blir en hyttetur det här. Vi är inte riktigt förtjusta i sånt här väder. Men jäklar vad fint vi får det nu. Jag har faktiskt halvt badat i sjön. Det är 8 grader på land. Så det är väl 8 grader i luften. Eller förlåt mig, i vattnet också. Och så fick vi vår lyxigaste mat. Den gick så fort att äta upp så den kom inte med på bild. Det är pasta med någon slags tomatsås med massor med parmesan i. Smakade bra. God morgon. Åh, detta väder. Ja, det är väl inte hemskt för oss. Men dimman ligger bara 100 meter ovanför oss nu. Och vi ska upp på ganska mycket mer höjd än så. Vi har ju haft 3 fantastiska år i fjällen. Men den här gången så är det inte alls så. Vi ska ut på vad vi tror är den här vandringens fina etapp. Med fina gräsängar, ut med sjöar, men framförallt med massor av fjälltoppar runt omkring i fonden. Och vi kommer gå in i molnen och vi kommer inte se någonting. Ja, vad ska jag säga? Hade vi tro på att det skulle bli bättre så skulle vi kanske stanna här. Men vi är inte ens halvvägs ännu heller på den här turen. Så att, ja, men vi måste få några kilometer under fötterna idag också. Ganska många faktiskt. Det är alldeles säkert vackert här. Gröna hedar och berg runt omkring. Och så här har vi det. Och som glasögonbärare ser man ju inte direkt mer. Ja, det är lika illa. Det är regn och dimma, moln. Den här delen av stigningen var i alla fall lätt, trots att det var stenigt. Men det är en bit kvar upp. Stackars, stackars, stackars mig. Det är inget jag uppskattar alls. Och så säger prognosen att man ska fortsätta så här. Fy fan, säger jag. I år blir det inte fjällpropaganda. Ja. Vad säger man? Det är vackert här. Tror jag. Det är ganska häftigt. Så det är wow-känsla på det här. Trots förhållandena. Vackert. Det är ett majestätiskt fjäll på andra sidan, men vi ser det ju inte.
Och så är sjön alldeles turkos. Oj, vad fint. Och ni kanske tror jag har immat på linsen, men tyvärr. Det ser ut så här idag. Nej, det blir ingen bra film. Det blir ingen bra film. Nej, ibland vill det sig inte med den utrustning man har. Tur att just den här detaljen, filmningen, inte är viktig för överlevnaden. Man håller på att filma där nu. Måste stänga av. Vyerna ner över det turkosa Baugevattnet och de gröna blommande sluttningarna ger ro i själen, även i de förhållanden vi har. Att hitta en helt plan tältplats för hundratals tält vid vatten i fjällen, ja men det är speciellt. Tack för att de har ställt en liten nödhytta här efter 13 kilometer idag i det här vädret. Och så är det nästan som att solen tittar igenom där ute. Ja, vi tar en rejäl lunchpaus här i alla fall. Ytterligare en väl fungerande bro här vid Baugebua. Om man inte har med sig hundar eller små barn. Rundan runt Paurofjället in i Sverige verkar också vacker för den som får se den.